4211, den här delen av matematik 2C har jag inte gått igenom i mina genomgångar. Men nu berättar jag lite om det här i alla fall. Den här beteckningen betyder 'summation' eller på engelska 'summation' betyder att du ska addera varje term från den som bestämt, alltså 'kr1' till till exempel i det här bemärkelse. Det kan vara i oändlighet också ibland. Men eh, den här är det finite det är begränsad så har vi ett till 4 bara så det betyder så här att det ah, Så, summationen av k Lika med 1 till 4 är samma sak att säga K1 är därmed K2, och därmed K3, och därmed K4. Så har vi K1 är 1, K2 är 2, K3 är 3, och därmed 4 betyder det. Så har vi 7, eh, 10. Här är samma summa. Så har vi A där. Tar vi en annan penna b. Så är det så här, så har vi om jag skriver bara här nu då. Direkt. 2k, eh, det betyder 2 multiplicer med k. K är 1 till 4 så har vi 2 multiplicer med 1, därmed 2 multiplicer med 2 eh, därmed 2 multiplicer med 3 därmed 2 multiplicer med Fyra. Jag trodde jag hade gjort fel där, egentligen. Eh, egentligen, i första skulle jag Jag tar bort den där. Därför det är inte olika K som vi pratar om. Vi pratar om samma K. Eh, men olika värde på K. Så har vi här nu. Två, och med fyra, och med sex, och med åtta. Vad blir det nu då? Då blir det 20. C, eh, Då har vi en annan penna. C, eh, jag skriver här. Vad bra. Skriver där istället. Så, C är det eh, ett upphöjt till två, där har vi två upphöjt till två, där har vi tre upphöjt till två, där har fyra upphöjt till två. Så har vi ett, där fyra, 4. där nio, där sexton service sexton there my fear i should give this to